Vill du ha en kudde? Nej. Vad väljer en av dem? Jag tar den i mitten. Måste lägga handen lite bättre. Precis ovanför. Precis ovanför, ja, det var det fan. Då får du sänka till M4 då. Fan vad är det där då, M6? Två klick tillbaka. Så. Det kan ha att göra med också när du inte har någon kudde under, när du trycker av, att bakkolven dippar lite då. Då åker pipan upp lite. Ja. Men jag har ju handen under. Borde inte göra jättemycket, men det är inte så jättestort mål. En lerduva på 300 meter, ska meter. Nej. Den dog! Den dog. Den dog! Japp. Två skott. Ja, det är bara för att du ljög första. Det var inte en 6 överslag, det var en 4. Ja. Annars hade du sänkt den på första. Ja, det hade jag gjort. Men var det som sa att det inte går att skjuta lerduva på 300 meter? Det var en på jaktgruppen. Ja, jag tycker han kan komma hit och titta när vi gör det. Tycker jag med. För han har ingen koll. Han har inte sett ett skit, kan jag vilja säga. Så gör den en mindre kom fram. Mm. Det var för att få bort ringningar i pipan. Så... Den dog. Den dog nog. Nej, den är inte bara nog. Den dog. Bägge två drog. Nej, den ena tog du, den andra tog two han. In one. Nej, jag tog den i mitten. Two in one. Han dödade bägge. Ja, gör om den. Två på ett skott. Nu är vi inne. Har du bevis nu, Björn? Jag kan inte skjuta. Men du har ont axeln? Ja. Nu är vi inne på high skill. Två på ett skott. Jag kan inte skjuta. Det där ska de göra på gruppen. Två på ett skott. Ja, jag får ta den andra då. Ja, då vet du vad du har att göra, Patrik. Två på ett skott. Japp. Ja, två på ett skott. Jag tar. Nu höjde jag just ribban. De kan prata om sina lerduvor i mörker, men det är två på ett skott, det är mycket mer klassificerat. Ja, ta det ena och sen tar du det andra på ricochetten. Mm. Jag sköt också på andra. Oj, där dog den. Bägge två, va? Nej, den ena är nog hel. Den ena rymde? Ja. Jag tror jag vet vad jag ska ha nästa gång. Ja. En gammal iPhone. Ja, en gammal iPhone ska dö. Han är död nu. Dog han nu? Jag kan inte se han, så att jag tror att han dog. Titta när jag har för pinnen. Jag ser en väldigt trasig lerduva, säger jag. Jag tror att den dog. Eller så har den rört sig så att den är utom synhåll för mig. Jag ser småsplitter. Ligger den där omkring. Nej, det tog han. Det ligger en till höger om pinnen. Gör det. Fick jag den? Nej, den till höger om pinnen fick du inte. Nej, jag sköt på den under pinnen. Den dör. Den är död och utsprättad över hela vallen. Okej. Okay. Det ligger en som är svart upp och ner där. Okej. Okay. Ser du den? Vill att jag ska skjuta på den? Ta den också. Den ligger ungefär 0,8 emrad höger om pinnen. Kolla där, ska du se.
Ja, där är den upp och ner. Ja, jag ser den. Ser den 08. Yes. Ja. Ja, men lite tajtare, lite långt sitade. Friflökt 0 mm. Ända mot pipbarns bommar. Inte helt optimalt, men ändå inte dåligt. Tack. Åh, vad varmt och gott det här. Nu ser jag koralliseffekten, det är bra. För. Okej, jag höll lite högre på den. Gjorde jag. Nej, det ska inte ligga där uppe. Du träffade ungefär en duva högt nästan. Så mycket? Ja, nästan. Ja, det var inte så högt jag höll. Jag höll en centimeter ovanför mitten. Nej, jag tror vi får ligga underkant på. Du ser han ju röp på undersidan. Det finns lite att sikta på där. Det är lite svårt, jag har inga plugg kvar. Nu pratar vi små mål. Ingen plugg kvar, det är många som helst. Inte av CR-erna. Nej, det kanske är. Nu pratar vi små mål. Lerduva på platten. Ja. Vi har gjort det också. Ja. Nu tar vi två med silvriga tändhattar då. Mm. CC Magnum. Måsarna. En gammal iPhone ska dö. Inte vara dum mot iPhonen. Jo, den ska dö. Vad har den gjort dig? Det är en iPhone. Det räcker. Det är en iPhone och den har varit snäll i hela sitt liv. Nej. Den är inte förtjänt av att leva. Jag ser dig. Här. Jag skulle gärna ha skjutit en golfboll istället för en lerduva på platten. Men lerduvan på platten är garanterat ett betydligt mindre mål än en golfboll. Skulle jag justera någonstans, sa du? Möjligen ner ett. Okej. Okay. One click down. Ja. Han är en mil höger om pinnen. Och är rätt i centrumlinje? Förra. Ja, det var ganska bra. Det var bara någon liten fraktion snett. Den dog. Ja, jag lyssnade på din. Ja, det stämde exakt. Nej, vi kan ju inte skjuta. En lerduva liggandes på plattled. Får gärna prova det, posta det till oss. Ja. Det skulle vi gärna vilja se. Nu är det en till dig kvar. Välj ett skyttemål, det börjar bli dåligt om dem. Nästa gång ska vi se om vi inte kan skjuta en golfboll för er. Vänta ett tag. Zoomar vi ut så ni får se att det faktiskt var 300 meter. Och det är det. Jag tar pinnen så står det.
Patrik med den blå faran. Förhoppningsvis hinner han göra ett hål innan batteriet i kameran tar slut. Ja, jag ska få in den här. Varför kan jag inte dra ner? Du får sopa till han lite.